Tjohej på er, idag så är det torsdag och igår så fick jag ingen post alls, men idag däremot så fick jag in lite signerade bilder på en skådis faktiskt som var med i en film förra året som heter Andra sidan. Det är en svensk skräckfilm som är rätt bra faktiskt. Och den här skådisen har en av huvudrollerna i den filmen. Och hon heter Dylan Gwynn. Och jag har fått 4 signerade bilder på henne. Som jag sett och sett. Den första bilden signerad. Ja. Den är signerad här som ni ser. Ja. Den andra bilden har vi här, och också signerad, som ni ser. Den här är tredje bilden, ja, med autograf. Vi får så fjärde och sista bilden med, med autograf. Och jag fick ett brev från henne också, men det tänker jag inte visa upp för det är ju lite privat det, men... Och har ju gått rollen här i veckan än så länge tycker jag, så det... Så det ska bli spännande att se hur det går imorgon då. Ja, och... Jag har matt in en av de signerade bilderna på Dylan här nu, som ni ser. Och hängt upp den över tvn här. Och, ja, det är just want to be cool i den här rommen förut som ni vet, men... Och, då, de hade ju skrivit en hälsning på baksidan på bilden, så jag har haft tillbaka den i albumet igen, men... Jag vill ju ha upp Dylan här istället då i och med det. Hehehe.